Jag heter Karin Sandberg och läser barn- och fritidsprogrammet på Kompetensutvecklingsinstitutet. Eftersom utbildningen var både teoretisk och praktisk, och sen kände jag att utbudet med kurserna var väldigt intressanta, men tilltalade mig väldigt mycket. Det som har varit bra, eller bäst kan jag känna, det är ju självklart vår lärare Helene, som har sån kunskap och glädje som hon sprider vidare till oss. Så vi vill gärna lära oss mer varje dag. Det mest utmanande har varit att börja studera igen. Och även praktiken, komma ut i arbetslivet. Jag har aldrig arbetat med barn tidigare, så det var en stor utmaning. De vi har gjort övningarna i skolan har varit bland annat sjungit, spela rollspel och även ledat aktiviteter och varit med på aktiviteter som klasskamraterna har gjort. Lärarna på Kompetensutvecklingsinstitutet är väldigt kompetenta och lyhörda. De ser varje elevs, vad de har behov av i sitt lärande och hjälper till på traven så att man får det man behöver, sitt bagage. Det bästa med Kompetensutvecklingsinstitutet är självklart lärarna och klasskamraterna. Lärarna har ju sån kunskap om just barn och ungdomar och lär oss väldigt mycket så att vi vill lära oss mer, och de gör det med glädje. Deras yrkesroll är ju verkligen rätt. Och jag tror inte, eller jag minns inte att jag hade så här roligt när jag gick i skolan då, när jag var ung, som jag har idag. Och jag har utvecklat mig som människa och vuxit som människa tack vare vår lärare Helene. Jag tror att yrket som barnskötare kommer ta mig till antingen en förskola eller ett fritidshem. Jag känner mig inte orolig att inte få anställning. Jag känner att det jag gör idag känns helt rätt. Så har man rätt mental inställning så tror jag att det löser sig oavsett vad andra säger. Jag skulle rekommendera vem som helst att studera på KI, eftersom lärarna och klasskamraterna ger det livslånga lärandet. Mitt tips till blivande studenter på Kompetensutvecklingsinstitutet är att kan man och vill man studera gärna i grupp, eftersom samspelet med andra människor ger en otroligt mycket. Lära andra kulturer, andra värderingar, det får en att växa och vilja lära sig mer.